Bensodiazepiner är en klass av läkemedel som främst används för att behandla ångest, sömnproblem och vissa typer av kramper. De kan också användas i behandling av alkoholabstinens och för att lugna patienter inför medicinska eller kirurgiska ingrepp. Bensodiazepiner fungerar genom att öka effekten av signalsubstansen GABA i hjärnan. GABA är en naturligt förekommande kemikalie som hjälper till att minska aktiviteten i nervsystemet, vilket ger en lugnande och ångestdämpande effekt. En signalsubstans är en kemisk substans som nervceller använder för att kommunicera med varandra. Man kan säga att de fungerar som kemiska budbärare. Ett annat ord för signalsubstans är neurotransmittor. När bensodiazepiner binder till GABA-receptorer så förstärks effekten av dessa, vilket gör dem effektiva till att minska ångest och framkalla sömn. Här kommer några av de vanligaste bensodiazepinerna som används idag. Även om bensodiazepiner är effektiva så kan de leda till beroende och toleransutveckling, framförallt om de används regelbundet under en längre period. Andra biverkningar är trötthet, yrsel och minnesproblem. Och på grund av dessa risker så är det viktigt att de används under noggrann medicinsk övervakning. Det är också viktigt att känna till att äldre personer är särskilt känsliga för bensodiazepiner på grund av en förändrad metabolism som leder till att läkemedlet bryts ner långsammare. Bensodiazepiner stannar alltså kvar längre i kroppen hos äldre personer. Dessa läkemedel har en betydelsefull roll och fyller en viktig funktion, men det är viktigt att vara försiktig. Om du vill se fler filmer av den här typen så får du gärna klicka på gilla och prenumerera. Och har du förslag på ämnen? Ja, skriv gärna dem i kommentarsfältet.